Luften är min. Luften är min. Sa Motvalls kärring i den gamla sagan. Herr och fru Medvall vet däremot att luften äger vi alla gemensamt. Och vi måste hjälpas åt och hålla den frisk. Vädra, ja naturligtvis, i den mån temperaturen tillåter. Och ändå titta, vad tror ni den här uteluften är värd inne? Nej, numera är det tyvärr så att inneluften ibland till och med är att föredra. Tillfälliga odörer av till exempel kolsoppa eller stekos förvandlar man till luktlösa molekyler med hjälp av kask och luftrenare. Den moderna kemins vapen mot dålig lukt. De fint fördelade dropparna som dalar ner genom luften innehåller laurylmetakrylat. Det var ett svårt ord, glöm det. Men värt att veta, det bryter ner de illaluktande ämnena och bildar en ny kemisk förening utan lukt. Kask och luftrenare skadar varken blommor eller husdjur. Badrum och toaletter är sällan försedda med tillräckliga vädringsmöjligheter. Det är därför som här, just här, en luftrenare alltid bör vara till hands. Har det rökts mycket i ett rum finns det risk för att lukten biter sig fast i mattor, möbeltyg och gardiner, om den inte förintas i tid. Kask och luftrenare gör att luften känns dagfrisk på ett ögonblick. Man kan välja mellan lätt blomdoft, naturell som påminner om högfjällsluft, eller skogsdoft.